Två segrar till Adrian Collini och det är Chaplin och nu Savastano, två stycken treåringar som gör det. Grattis. Tack. Savastano från tv-serien Godmorgon. Helt rätt. Mm. Det hade inte jag koll på från Mr. Serienörd hade berättat det för mig. 10,5 pepparna väg sista 500. Hur nöjd är du idag? Gick det så fort? Mm. Ja, det kändes som att det gick fort. För jag hade 13,1 sista 1000. Så det var jäkligt kul. Kul att sitta bakom honom idag. Det är mycket, mycket utveckling av honom. Hur stor skillnad var det nu mot debuten då? Alltså, jag tyckte nästan att han var lite finare i debuten. Då hade han i alla fall hästar runt sig. Nu sprang han mer och bromsa och yra lite grann. Lite osäker och otrygg häst. Så, med lopp i kroppen nu och lite att man visar för honom vilken väg han ska, så kommer det bli riktigt bra. Det finns lite att göra också. Det är väl skönt också, va? Ja, precis. Man kan inte ha det för lätt. Två snygga segrare idag. Två fina treåringar och så några tvåor också. Det blev en bra dag. Ja, jag missade inte pallen. Jag var inte ens en gång trea. Jag har varit två, tre gånger. Det var lite väl mycket kanske. Men det är kul att vinna med fina treåringar. Mm. Och så gäller det måndag på Sundbyholm med Barack Face. Exakt. Hur går det? Alltså, han känns väldigt, väldigt fin hästen. Och han ska vara bra med det loppet i kroppen som han fick. Så att, till de som spelar V75 så tycker jag att han är för lågt sträckad just nu. Mm. Det blir jättespännande. Mm. Grattis till två segrar. Tack så mycket. Adrian Collini och nu med Savastano.